Det är dags för Stora journalistprisets årliga gäst. Normalt tidigare år så har det varit mycket internationella högdjur. Men i år så är det en svensk gäst. Det är en man som vallraffade i högerextremismens mörkaste hjärta. Vi säger välkommen till Patrik Hermansson. Ta den. Ja, du är redan uppmickad. Ja, jag kan ta den bara, jag ska inte störa dig. Ja, Patrik Hermansson, som alltså, du har ju då vallraffat bland brittiska och amerikanska nazister och högerextremister i ett helt år. Infiltratör med en dold kamera, och det är då en brittisk organisation du jobbade för som heter Hope Not Hate. För att göra detta så hade du då ett alias som heter Erik Hallberg. Ja. Vad är det för en gestalt? Det var nog inte så stor skillnad mellan Erik och mig själv egentligen. Man bygger den så den ska vara så lik som dig själv som möjligt, för annars är det ganska lätt att göra misstag och säga fel. Men han är en ung man från Sverige, men som är upprörd över tillståndet för yttrandefriheten och vänsterns övertag i samhället, tror jag. Och hur gick det till när du skaffade dig då tillträde till de här platserna? Det är som en långsam process som börjar med att bygga en internationell online-profil där du har varit aktiv i organisationer innan. Och sen så börjar du med enkla öppna demonstrationer, träffa människor och sakta men säkert bygger upp till förtroende. Berätta lite, vad var det du mötte under det här året? Vad var det mest häpnadsväckande du såg? Det är allt möjligt. Liksom. Det är extrem antisemitism, rasism, sexism. På alla sätt extrema rörelser. Men det är också extremt sociala rörelser där människor spenderar nästan hela sitt sociala liv, så de har sina vänner och sitt arbete inom de här typen av organisationer och grupper. Att nästan all sin tid spenderar du i de här grupperna. Jag har gått på picknicks, galleriöppningar, barbecues, allt man kan tänka sig. Hur gjorde du för att, alltså, hur radikal behövde du vara för att vara trovärdig då i deras ögon? Jag tog en lite omvänd approach till det här och var ganska oradikal. Började helt enkelt med att vara en ganska blankt blad som är intresserad. Kommer inte in som nazist. För det är nog ganska, jag tror inte det kommer funka. Jag tror de skulle bli mer misstänksamma av det. Och de är såklart alltid, för det finns så många olika varianter, som är intresserade av att övertyga dig om att få dig att tycka som dem. Och då är det bättre att inte vara färdig, så att säga. Jag förstod ändå som att det var en fördel att vara svensk. Det är många i den här gruppen som har någon slags fetisch för Skandinavien och svenskheten. Det är liksom en gammal idé om rasrenhet, men det är också att Sverige har fått representera vänstern. Sen kan man diskutera om det är sant överhuvudtaget, men det har fått den imagen helt enkelt. Och det är väldigt enkelt att spela på den, för de vill helt enkelt bryta ner den bilden. De vill få vänstern att framstå som det största hotet mot vårt samhälle. Att en självförstörande ideologi som sakta men säkert bryter ner vår kultur. Och därför är det väldigt attraktivt för dem att ha en svensk i som kan klanka ner på det här. Och sen finns det också någon slags idé om det nordiska med mjödritualer och den typen av saker. Det också. Hur gick det till? Du berättade en oerhört färgstark berättelse om någon horndrickning som du deltog i. Ja, men det är den här att man vill koppla sig till vad man tycker är skandinavisk kultur, och det här är liksom en extrem karikatyr av Skandinavien eller Sverige som jag tror ingen här inne någonsin har sett.
Så man kan börja med att dricka mjöd ur ett horn och tillbe Oden och sen så hälla ut lite på golvet i puben i Soho i London. För att sen påbörja prata om fanns vad man är. Fanns det tillfällen då du var nära att avslöja dig? Ja, absolut. Grejen är att jag sa till och med mitt riktiga namn en gång av misstag. Men grejen är att vad sa de då när du plötsligt bara Patrik istället för Erik? Ja, alltså det är intressant det där, men eftersom man är utlänning så har du ju lite mer spelrum att kunna förklara att man använt sitt mellannamn som sitt förnamn och sen så har någon använt sitt pass och så. Ja. Men sen är det också det att vissa i de här grupperna använder faktiskt falska namn för de har familj och barn och ett riktigt arbetsliv utanför. Så att när du är på de här typen av grejer så använder du ett falskt namn. Så att jag skulle råka säga mitt riktiga namn skulle inte vara så konstigt egentligen, det händer. Det här är ju ändå väldigt farliga människor. Många av dem är ju våldsbenägna. Du var ju med här bara vid den här demonstrationen i Charlottesville, om jag har förstått rätt, och var väldigt nära när den här motdemonstranten blev överkörd. Mm. Hur var det tillfället? Det är klart att hela den dagen var extrem. Människorna där var liksom beredda på våld. Folk har automatvapen med sig, hemgjorda sköldar, hjälmar och masker. De vet att det ska bli våldsamt. Och sen såklart den attacken. Det var tungt att se det. Tungt är det? Det är svårt att beskriva att se. Jag såg skor flyga i luften och skadade människor. Jag var kanske 5-10 meter från när bilen stannade. Ja. Hur tänkte du då runt personliga risker? Alltså hur vågade du? Jag är en väldigt feg person, en utpräglad skrivbordsjournalist. Jag kan liksom inte, och väldigt rädd för våld. Hur vågade du befinna dig under så här lång tid tillsammans med människor som är liksom dokumenterat våldsamma och farliga? Den mesta tiden är man inte rädd. De här grupperna är våldsamma, men de kanske inte riktar sitt våld mot sådana som ser ut som jag. De har varit i de mest ideologiska grupperna som sitter och gärna bara diskuterar politik. Men sen har de ett helt gäng under sig. Men det är liksom en stress. Men jag har min övertygelse om varför jag gör det här. Och sen så är det såklart lite naivitet och nyfikenhet som gör att det stannar. För att jag tror verkligen att förstå hur de här organisationerna verkligen fungerar och varför folk går med är väldigt viktigt för organisationer som Hope Not Hate och Expo i Sverige för att kunna stoppa dem. Ja, det får man ju lära sig när man läser den här rapporten som du har skrivit. Jag har inte sett den här dokumentären än. Att det finns väldigt många olika skikt i de här rörelserna. Det finns många olika typer av radikalitet. Och du beskriver att de som kanske är de farligaste, det är de som använder charm och försöker att nå människor med humor. Mm. Berättar du? Absolut. Jag tror det här, de har lyckats väldigt bra på att framstå som en radikal ung rörelse. Och det är något media måste jobba på också. Att man ska inte börja skriva om en högerextremist som Richard Spencer om att han sitter där i en stol och ser välklädd ut och har en snyggt frisyr och kallar honom en hipster. Det är inte bra. Liksom. Och de har lyckats få den approachen och det är ganska farligt. Och sen så ironin är också viktig för att helt enkelt dra in nya unga människor. Och det är sätt att distansera sig själv. Hur skulle du säga att de har påverkats då av Donald Trumps valseger? Det är jätteviktigt. Jag var ju med liksom innan han vann och sen så mesta tiden efter och satt i en kommitté som gjorde bakgrundskollar på nya medlemmar helt enkelt. Så jag fick motivationen varför många kom och Trump är en anledning. Folk säger att de känner att deras idéer är accepterade, speciellt i USA men även i England. Något som var häpnadsväckande tyckte jag, det var att de är så oblyga. Det brukar finnas någon föreställning om att när fascismen återkommer så kommer den att se ut på något annat sätt. Det kommer inte att vara armbindlar och marschstövlar och sådär. Men det här är fullständigt ogenerande Hitlerhyllare och som gillar nazisymbolik. Absolut, och det finns olika varianter. Det finns de som kör hela kaki svastika varianten. Och sen finns det de som har de idéerna men ser helt annorlunda ut. Mm.
Hur är det med din personliga säkerhet nu? Är det frågor du svarar på? Ja, men det är ganska lugnt. Jag har fått hit och Expo har ganska bra kontakt med polis och vet hur de här grupperna fungerar och vi har andra personer på insidan helt enkelt. Hur har de reagerat när de har förstått att du var en infiltratör? Det är mycket meddelanden, framförallt ett tag. Men sen så, sakta men säkert, så går det över till att de tittar på sig själva. Jag har varit i så många olika grupper och blivit refererad till mellan olika grupper. Så att de är ganska fokuserade på att skylla på varandra och säga förlåt till varandra och utpeka andra inom rörelsen som infiltratörer. För att jag blir ju rekommenderad i flera led. Liksom. Så att de tycker alltid att den som rekommenderade mig till dem antagligen också är en infiltratör. Vilket är en av anledningarna att vi gör det här. Mm. Men alltså, hur har den här tiden varit då efter att det här blev känt? Att du publicerade att du... Jag hade liksom inte förväntat att det skulle vara så mycket uppmärksamhet. När vi började här tänkte jag att det kanske blir en kul artikel. Vi filmar liksom inte i början och målet är liksom att förstå hur London Forum i det här fallet, som är den första organisationen jag började i, att det var den vi har fokuserat på. Vi vill veta vad de gör, hur de rekryterar och vad de ska göra liksom nästa månad, för det använder vi i kampanjverksamheten. Så att det skulle bli så här stort, väldigt oväntat. Jag måste fråga, vi såg i den här filmen den här fascinerande kameran du använder, den här skjortknappskameran. Du berättade för mig när vi pratade vid tidigare att det finns en skum butik i London, en sån här lite James Bond-artad agentbutik på Bond Street där man kan köpa den där typen av saker. Ja, jag vet inte om marknaden för det i London verkar vara ganska stor. Jag tror inte det är bara folk som mig som är där. Men man kan köpa mycket roliga grejer. Och så syr du fast den här som en slags knapp. Ja, det är alltså syslöjden är det mest antifascistiska ämnet. Tackar vi syslöjden för det här. Det handlar om att byta knapparna på skjortor många gånger och flytta dem mellan skjortor. Och så. Ja, för du hade väl blivit avslöjad om du gått runt i samma kameraskjorta hela tiden och var tvungen att byta och sy hela tiden. Exakt, så. Exakt. Ja, hur går det med dokumentären? Det handlar om distribution och grejer som jag inte är så involverad i. Men vi har en dokumentär som är nästan klar. För senare den kommer ut, antagligen till våren. Nu när du sitter i ett rum med massor av journalister och mediechefer här, vad skulle du vilja ge för råd till de som ska bevaka den här typen av rörelser? Vi har ju ett val i Sverige om några månader. Det är att göra research ordentligt, att förstå vad man rapporterar om och som jag sa tidigare, att inte hamna där de vill att ni ska hamna, vilket är ofta att beskriva liksom hur de ser ut, hur de bedriver saker, utan fokusera på deras idéer. Vad säger de? Och är det rimligt att vara kritiska? Att inte översensationalisera saker och göra det mer farligt än vad det är också farligt. För att de vill bli framställda som farliga. Det är ett bra verktyg för dem att rekrytera. Så att bara för man har tillgång till en grupp på Facebook eller en organisation och har insikt i den, att inte blåsa upp det till större än vad det är. Och samtidigt såklart att inte göra saker mindre farliga än vad de är också. Patrik Hermansson, tack för att du kom till Stockholm till Stora Journalistpriset. Tack så mycket. Tack så mycket.